Kozic vänder runt där, gör det väldigt bra. Här har vi 1-0 för Åtvidaberg. Ett jättefint inlägg från Kozic och vi har 1-0. I den 28:e matchminuten så noterar vi 1-0 för borta och in för Åtvidaberg, alltså Simon Alexandersson. Och titta, där sitter bollen. Det är 2-0. Pang säger det bara från Mahmoud Eid som gör 2-0 för Åtvidaberg i den 70:e minuten. Ja, den kom nästan från ingenstans den. Men 2-0 är ett faktum. Och så gick det till. Där Eid placerar in det där med vänstern. Och där är Jesse Öst. Lite fler blad på. Västerblad. Kozic. 3 minuters stopptid ska vi ha. Och här kommer 3-0. För Åtvidaberg. Och nu är det definitivt klart. 3-0 för Åtvidaberg. Simon Alexandersson. Målskytt. Ja. Det är ju så där det kan bli när ett lag ligger på och måste göra det. Så kan det bli snabba omställningar som resulterar. Och det gjorde det här. Det är Romram. Fyllde på och hittade perfekt. Simon Alexandersson med den.